Vi har kopplat upp kretsen, vi har justerat vår oscilloskop proba. Funktionsgeneratorn är inställd på ungefär 1 kHz. Jag kan se om jag kan ställa in det lite noggrannare till och med. Jag vet inte riktigt om jag kan lita på den här. Jag har inte kalibrerat eller testat frekvensvisaren på ett tag. Men någorlunda okej är det. Och så har vi output här. Och här har vi de här två klammarna. Som nu ska kopplas till kretsen här nere. Och då har vi alltså ingångssidan här. Den svarta är vår ground, vår 0 volt referens. Och det är viktigt med sådana här instrument att vi håller oss till det också, eftersom instrumenten själva är jordade. Och så kopplar vi oss in så här. Och då har vi vår ingångssignal redan in i kretsen. Nu ska vi mäta ingångsspänningen, och det vill jag göra med den gula kanalen, med kanal 1. Och då lägger jag upp så att lilla krokodilen, som är vår ground-referens här, och proben så här. Och det kommer dra ut sig ganska så kvickt. Så jag lägger upp det så här. Här vill jag ha en liten skrivyta vid sidan om. Skjuter det här lite ditåt. Och så vill vi mäta vår utgångssignal. Och utgångssignalen mäter vi mellan ground och det andra motståndsbenet här. Så. Vi går tillbaka till oscilloskopet och kollar vad vi ser där. På oscilloskopet ser vi en sinuskurva och vi ser bara en kanal just nu. På det här oscilloskopet, om jag vill se båda kanaler, måste jag trycka på dual. Sen vill jag ha chop mode och då trycker jag på chop här. Jag vill trigga på kanal 1 ut med den där knappen. Och så kan vi försöka se vad vi har för amplitud på våra kanaler nu. Och vad vi har annars för inställningar. Tidsbasen har vi där. Och den här ser nog okej ut. Jag kan minska den lite grann. Jag försöker lägga dem symmetriskt runt nolllinjen. Så där. Och vi ser att vi har två signaler. Vi har en tydlig fasvridning mellan de här signalerna. Vi kan inte säga mycket om amplituden än om vi inte tittar på inställningsratten där borta. Men innan vi gör det så vill jag faktiskt ställa in en amplitud på 1 volt som vi ska utgå ifrån. Så. Vi har en gånger 10 prob och det betyder att oscilloskopet ska visa 0,1 volt när vi har 1 volt amplitud. Jag tar 1 volt topp-till-topp-värde. Eller tar jag 1 volt amplitud? Jag tar 1 volt i amplitud. Och det betyder att det skulle vara 1 cm i den här inställningen. 1 cm upp och ner. Och det har vi här nästan. Så, där har vi 1 volt. Och vi kan gå, här har vi 2 cm, vi kan ju finjustera lite mer. Så där, justera lite uppåt. Det är 50 millivolt gånger 10, 500 millivolt per centimeter. Så det är 500 millivolt, 1000 millivolt, 1 volt upp, 1 volt ner. Så, vad läser vi av som utgångssignalamplitud nu? Vi tittar och vi ser att det är symmetriskt fortfarande och att vi har 1,5 cm upp och ner, kanske 1,6 cm. Och vi har, låt oss säga 1,6 cm och vi har 20 gånger 10, gånger 10 prob, 200 millivolt här. Det betyder att det är 1,6 cm gånger 20 volt, 20 millivolt per centimeter. Och det är alltså 320 millivolt. Det är vid 1000 Hz. Och
Vi har en ingångsamplitud på 1 volt. Vad har vi för fasvinkel? Och här kan vi nu använda oss av ett trix med de här analoga oscilloskopen. Skärmen är 10 cm bred, eller 10 rutor. Men om jag sträcker ut vår ingångssignal med hjälp av den vertikala horisontella variabla inställningen här till 9 cm bredd. Till det så vill jag att min kurva startar exakt på nolllinjen här vid tiden 0. Och jag ställer in så att det är exakt 9 rutor på ingångssignalen på kanal 1. Då betyder det att det här är 360 grader. Och det betyder att en sån ruta, en division, är nu 360 genom 9 eller 40 grader. Och ett litet delsträck är en femtedel av 40 grader eller 8 grader. Så vad kan vi se här? Jo, vi ser att det är 2 cm minus en liten delsträck. Så det här hade varit 40, 80 grader minus 8. Det är minus 72 grader. Varför är det minus 72 grader? Jo, utgångssignalen kommer senare till sin topp än ingångssignalen. Och jag har lite flyttat sig här. Så. Och nu ska vi titta på andra frekvenser. Och jag föreslår att vi går i ordningen 125, 125. Och vi går nedåt i frekvens först i det här filtret. Så efter att ha mätt 1000 Hz så vill jag nu mäta 500 Hz. Jag ändrar frekvensen till 500 Hz. Där har vi 500 Hz. Och 500 Hz, vi vrider på tidsratten. Det blir den här inställningen. Där täcker vi faktiskt våra 9 cm. Vad läser vi av för amplitud på vår utgångssignal? Vår utgångssignal har nu en amplitud på 2,8 divisioner. 2,8 divisioner. Gånger fortfarande 20 millivolt, 2,8 gånger 2 är 5,6, så det är 560 millivolt. Vad har vi för fasvinkel? Tiden börjar vid t lika med 0 här, och här har vi 40 grader plus 16 grader, för det är 2 gånger 8 grader här. Så 40 plus 16 är 56 grader, minus 56 grader. Fortfarande 1 volt och det här var 500 Hz nu. Okej, vi går till 200 Hz. Under 80-200 Hz har vi ungefär här. 204 Hz säger räknaren. Vi sträcker på tidsaxeln och vi ser att vår utgångssignalamplitud är för högt. Vi måste faktiskt vrida ratten till positionen 50 millivolt, som motsvarar alltså 500 millivolt med vår gånger 10 prob. Och måste också justera triggernivån lite grann, kanske amplituden lite grann. Min funktionsgenerator verkar inte vara helt stabil i amplitud. Ingångssignalen är nu fortfarande 1 volt. Utgångssignalen är 1,6 cm upp och 1,6 cm ner. 1,6 gånger 5 är 800. Vad händer med triggeringen? Får se strax. Men vi har 800 millivolt, sa jag. 5 gånger 1,6. Och vi har en fasvinkel. Och nu vill jag verkligen veta vad som är. Vad som hänt här. Okej. Vet inte vad det var. Men nu är det stabilt igen. Vi har 40 grader hit. Minus ett delsträck. Skulle jag säga. Som en grov avläsning. Tillräckligt någon avläsning. Så det är 40 minus 8, det är 32 grader. Minus 32 grader, 1 volt in, och det var vid 200 Hz.
Nu går vi till 100 Hz. Då går vi hit. 98, 99 säger den. Okej, 100 Hz. Vi ser att tidsinställningen stämmer fortfarande med 9 cm här för vår ingångssignal. Vi ser att fasförskjutningen blir allt mindre. Men vi ser också att vår utgångssignal har kommit ännu högre upp i amplitud. Den ligger lite osymmetriskt. Insignalen kanske också ligger lite osymmetriskt. Men det är nog om någonting 1,9 rutor. 1,9 gånger 5. Det är 850 millivolt. Och vad har vi här? Vi har två delsträck. Det betyder minus 16 grader. Som fasvinkel. Nästa steg på vår resa skulle vara 50 Hz. Har vi här. Vi ändrar tidsaxeln. Vi ser att hela bilden blir mer flimrig och det är på grund av att vi nu bara har 50 sådana sinuscykler överhuvudtaget per sekund. Där ögat och kameran kanske fångar varannan bara eller var tredje. Så det är inte många sådana bilder som ritas upp per sekund. Men vi ser att vi nästan kan säga att ja, om någonting, det är lite mindre än ingångssignalen, amplituden. Vi ser ju båda vridare här, båda rattar är på samma position. Det är lite mindre, det är kanske 950 millivolt. Vad har vi för fasvinkel? Jag skulle säga att det är ganska exakt ett delsträck. Det betyder 8 grader. Och så kollar vi om vi ser någonting vid 20 Hz. Och ni ser att det blir svårare och svårare att läsa av. På det analoga oscilloskopet. 20 Hz säger frekvensgeneratorn. Det är nästan våra 9 cm. Nu är det våra 9 cm igen. Vi ser att de verkligen ligger ovanpå. Om vi ser någonting så ser vi att de här två kurvorna ligger ovanpå varandra. Jag kan flytta den ena så ser vi hur nära de ligger varandra. Amplituden är samma och fasvinkeln är avsevärt mindre än ett delsträck. Så det är mindre än 8 grader. Kanske minus 4 grader, någonting sånt. Men det är 1 volt ut, 1 volt in vid 20 Hz. Varför skojs skull? Hur skulle det se ut vid 10 Hz? Jag förväntar mig absolut ingen bra mätning där. Vi ser att bilden hoppar väldigt mycket. Jag kan försöka justera triggersignalen, men oscilloskopet har väldigt svårt att trigga på sådana här långsamma signaler. Ett analogt oscilloskop har svårt att göra det. Kan försöka trixa med normalläge istället för autoläge. Och det gick faktiskt bra. Och vrider tillbaka den där knappen. Och så har vi 9 cm. Och återigen så ser vi att de här två kurvorna ligger nog ganska exakt ovanpå varandra. Så 10 Hz. 1 volt. 0 grader. 1 volt. Och det är inte lönt att försöka komma längre ner i frekvens. Vi går tillbaka till 1000 Hz. För där hade vi en snygg signal, minns vi. Så såg det ut vid 1000 Hz. Kan vrida upp den här knappen lite grann, flytta kurvan lite symmetriskt. Vi kan flytta upp den ännu mer. Så där har vi utgångssignalen, ingångssignal, utgångssignal, 1000 Hz. Här har vi exakt 1000 Hz. Ja, exakt, exakt. 1% off. Och den punkt har vi redan. Så vi går nu till 2 kHz.
Och det borde vi ha här någonstans. 1900-1956. 2000 hertz. Och vad kan vi läsa av vid 2000 hertz? Först, vi har 9 cm för en hel sinus. 360 grader där. Och vi har exakt 2 divisioner mellan nollgenomgångarna där. Det betyder vid 2 kilohertz så har vi en fasvinkel på minus 80 grader. 2 gånger 40 grader. Hur ser det ut med amplituden på utgångssignalen? Den är 1,6 cm upp, 1,6 cm ner. Vid 10 gånger 10 för proben, alltså 100, 1,6 gånger 100 är 160 millivolt. Ingångssignalen är stabil på 1 volt. Så går vi till 5 kHz och då går vi till 10 kHz-området och vrider till 0,5 gånger 10 som ligger här. Vi kollar ingångssignal, amplituden ser okej ut. Ingångssignal, tiden fortfarande 9 cm och utgångssignalen, ja. Låt oss se. Vi lägger det symmetriskt. Så kan vi säga att det är. Om vi tittar här så är det. Här har vi 2 delsträck upp. Det är 1,3-1,4 cm upp. Vid inställningen 5. Så 1,4 gånger 50 millivolt. Och det är 5 gånger 4, 250, 70 millivolt. 70 millivolt. Hur ser det ut med fasvinkeln? Vi passerar ytterligare ett delsträck längre. Så nu har vi minus 88 grader. Kanske lite mindre. Kanske är det bara ett halvt delsträck. Men det är vår avläsningsnoggrannhet som vi har här. Nästa frekvenssteg skulle vara 10 kHz. 10 kHz. Annan tidsinställning. Det är fortfarande 9 cm. Ingångssignalen. Återigen 1 volt. Amplitud. Och hur ser det ut med vår utgångssignal? Jag kan inte länge, det här är min känsligaste inställning som jag har på det oscilloskopet. Så vi måste nöja oss med det vi ser här. Och vi ser nog att här går den genom den sjätte delsträcket. Men den blir lite högre så låt oss säga att det är 0,7 cm. 0,7 gånger 5, det är 35 millivolt. Hur ser det ut med fasen? Den blir lite suddig nu också. Här går den genom noll. Här har vi våra 2 hela centimeter plus ett delsträck 88 grader. Teorin säger att det skulle vara minus 90 grader. Men det går inte att skilja på den här bilden. Och så låt oss se om vi kan gå ännu högre. Om vi kan gå till 20 kHz och se fortfarande någonting. Ja, vi ser någonting. Vi ser att om vi går till 20 här. 20 kHz. Här har vi 20 kHz. Vi har 9 cm på skärmen i den här tidsinställningen. Och vi ser att nollgenomgången blir väldigt flack här. Men den sker fortfarande vid 2. Någonstans med en och två delsträck efter den här 80-linjen. Så någonstans mellan 88 och 96 grader. Vad har vi för amplitud? 2 delsträck upp. Det är alltså 0,4. 0,4 gånger 5. Det är. Det hela hade varit 50 millivolt. Eftersom det gånger 10 också. Så det här är 20 millivolt.
20 millivolt och kanske vi kan skriva nu att det är minus 90 grader. Hur ser det ut för 50 kHz? 50 kHz, sista mätpunkt. 50 kHz har vi här. Det är maximalt ett delsträck i amplitud. Så mycket kan vi se här. Jo, det är ett delsträck upp, ett delsträck ner. Det betyder att vi är nu nere på en femtedel av 50 millivolt eller 10 millivolt. Hur ser det ut med fasen? Den går fortfarande genom noll här exakt under toppen av vår ingångssignal. Det är minus 90 grader, 1 volt in, 50 kHz. Ska vi kolla på 100 kHz? Ja, vi kollar på 100 kHz också. Sista mätpunkt då. Och ja, vår utgångssignalamplitud har blivit ännu mindre. Jag vågar inte säga vad det är. Den är bred, den här linjen. Den är mindre än ett delsträck. Det betyder att det är kanske en tiondel av 50 millivolt. Kanske 5 millivolt. Fasen, också svårt att se, men toppen ligger här där den här kurvan har sin nollgenomgång. Nollgenomgången av den brusiga, tunna linjen går där den här har sitt topp. Jag kan försöka sträcka ut det till 9 cm, men det är nästan meningslöst. Vi ser inte bättre än så. Det är minus 90 grader. Med den noggrannhet som vi har här. Och då har vi en lista med mätvärden.